Uppgifter: prinsessan Kate har lämnat hemmet efter operationen. Nu har hon lämnat hemmet. Tidigare i januari kom beskedet att brittiska prinsessan Kate, 42, lagts in på sjukhus. Därför opererades prinsessan Kate. Anledningen var enligt hovet att hon skulle genomgå en planerad bukoperation, mer än så ville de inte gå ut med. Operationen utfördes på The London Clinic, där prinsessan också var inlagd under en period. Hovet om Kates operation. Men som tur var verkade allt ha gått bra. Operationen var lyckad och hon förväntas ligga var på sjukhuset i 10-14 dagar innan hon återvänder hem för att fortsätta sitt tillfrisknande, stod det i ett uttalande från brittiska kungahuset. Som trebarnsmamma till George, Charlotte och Louis måste det ha varit tufft att inte få träffa sina barn, då de inte fick besöka sin mamma på sjukhus på grund av infektionsrisken. Då återgår Kate till jobbet. Men det blev en kär återförening när Kate väl fick komma hem till familjen igen. Vid hemkomsten löd det att Kate kommer avstå från sina kungliga uppdrag fram till efter påsk och alltså kommer fokusera på att återhämta sig. Nu har Kate lämnat hemmet. Nu uppger brittiska medier att Kate, med familj, har lämnat hemmet i Windsor. Kate, William och deras tre barn har istället åkt till Anmerhall i Norfolk för lite privat familjetid. Det tycker vi att de förtjänar.